tillgång till material gratis på internet. Förväntade sig att allt ska vara gratis och inser de följderna. Jag tror att många unga som idag fildelar skulle kunna tänka sig att betala för det de fildelar ifall de kände att pengarna gick till rätt sak. Jag tror inte det handlar om att man vill ha saker gratis, utan man vill ha saker lättillgängligt. Det är det handlar om. Ne mallit, mitä piraattipuolue niin käytännössä ajaa, niin osittain on niin absurdeja. Sitten taas nämä ehkä niin kuin perinteiset, sanotaan vaikka perinteiset puolueet rupeaa aktivoitumaan ja huomaa, että hetkinen, että tälle piraattiaselle pitää tehdä jotain. Ja uskon, että tällainen niin tekijänoikeuskeskustelu ja koko muu keskustelu saa uutta pontta. Että se on ehkä toivottava vaikute, että koko ajan puhutaan yhä enemmän, että mitä tapahtuisi, jos ei näitä tekijänoikeuksia oikeastaan niin kuin olisikaan. Ja tällaista keskustelua ei ole Suomessa hirveästi aiemmin käyty. Piratpartiet har ingen som helst strävan efter att allting ska vara gratis. Piratpartiet strävar efter att inte börja utveckla övervakningssystem för att hindra att ny teknologi används för att sprida information. Piratpartiet grundades för att bevaka fildelarnas intressen. Ett av målen är att kultur ska vara fri och tillgänglig för alla. För fildelare innebär det här gratis musik. För artisterna att deras musik sprids över hela världen. Jag ser fildelning som ett jävligt bra sätt att få ut alltså promotion helt enkelt. Om man tänker att 50 000 köper skivon, men finns den på internet så kanske 150 stycken som köper eller som har hört skivon och sen kommer upp och ser på keikan. Jos he päättävät, että me markkinoidaan ja promotaan tulevaa albumia sille, että me nyt jaetaan maistiaisena pari biisiä ilmaiseksi, niin ok. Tämä, että sitä käytetään sitten niin vaikkapa nettikeskustelussa, niin se on mun mielestä peruste, jolla jengi haluaa itsellensä vakuuttaa, että mä en tee tässä nyt niin kamalasti väärin. Mä vaan promoon ja lataan. Ja okei, tää oli niin huono, että mä en tätä osta. En kanssa ostanut muutenkaan. Mutta sanotaan, että artisti, joka antaisi kokonaan niin kuin oman albuminsa ihan vapaasti jaettavaksi, niin on kyllä hyvin harvinaista. Ja tietenkin luontevasti, että artisti on tienaamassa omaa leipää ja mekin ollaan tekemässä omaa liiketoimintaa, niin jos ei sieltä mitään niin kuin myöskään taloudellista hyötyä tule, niin harvoin me ainakaan hirveästi hurrata, että hyvä meininki, että näin kannattaisi tehdä. Että käytännössä me ei olla varsinaisesti näin tehty. Jag har alltid haft sådär, jag tycker det är etiskt det är rätt att göra att man får till och köpa det här skivan eller på iTunes eller så. Tycker jag nog. Men klart, det eftersom man har börjat göra det här egna låtarna, klart känslorna förstärkts att man inte tycker det ska som fara till höger och vänster. Har man gjort någonting och det är som bra, så tycker jag nog man ska som få ha rätt som att ha det, att äga det där, den här grejen. Että alkaa yksittäisiä ihmisiä sit niinku metsästää sillä ja niin, että on se nyt musta vähän ehkä, tai onko se nyt epäoikeudenmukaista, mutta siis on se ainakin niinku tässä suhteessa, että miten itse on jäänyt kiinni, niin että itse jää kiinni ja sitten ihan yhtä hyvin olisi voinut narottaa kaikki muutkin, mutta sitten valitsi sitten mut. Tobias Tåg tycker det är orättvist om ingen köper artisternas musik. Och Petri tycker det är orättvist att just han blev fast. Vad är då egentligen rättvist? Ska kultur hållas undan för människor som inte har råd med den? Eller ska allting finnas tillgängligt, till exempel på internet? Vem ska då betala? Betalningen kommer sen när någon verkligen vill ha en skiva och går och köper den. Och från konserter. Fildelning hjälper ju artister att synas. Och egentligen så har inte försäljningen av musik minskat alls. Det är ju så att om allting ska göras gratis så blir kvaliteten sämre. Är det verkligen så vi vill ha det? Men pengarna kommer nog någonstans ifrån. Och det mesta går väl ändå till skivbolag och mellanhänder och inte till artisterna. Alla pengar tar slut någon gång. Speciellt om vi ska leva i något slags gratissamhälle. Det här kanske inte alla inser. Det är så att vi tror ju på fildelning för att vi tror att fildelningen gynnar samhället i stort. Och för att vi tror att det är helt omöjligt att lagstifta mot det om det inte innebär att man inför ett totalkontrollsamhälle. I själva verket så tycker jag nog liksom att det är rätt att det är olagligt. Därför att det är ju det som musikerna lever på, så är ju de säljer skivor. Alltså för mig är det lyx. Det är lyx för mig för det är jag som får skivorna, men det kanske finns folk som förlorar på det. Men inte jag.
För jag får mina låtar. Så jag tycker det är bra, men man kan inte göra det längre nu när den här lagen har kommit. Ja, på senare tid har jag tänkt så att det är ganska drygt mot de som gör musiken faktiskt, för de får inga pengar. Så jo, när alla gör det ändå så det är väl ingen vits att ha det olagligt. Skriver du en låt har du och dina arvingar rätten till den i 70 år efter din död. Vill du använda musik gratis så måste artisten alltså ha avlidit före andra världskriget. Piratpartiet vill ändra det här genom att förkorta upphovsrätten till 5 år. Men varför just till 5 år? Det är åtminstone en bättre lösning än att avskaffa upphovsrätten. Samtidigt finns det en del siffror som tyder på att en väldig mängd av verk i första hand har ekonomiskt värde under 5-10 år efter att de har givits ut. Siis mä en ainakaan tällä hetkellä näe, että jos 5 vuotta ja 70 vuotta, eli siinä on 65 vuoden käppi, että siinä niin ihan nopeasti olisi niin kompromissin paikka olemassa. Niin Piraattipuolueen suurin ongelma on mun mielestä ja puute on tällä hetkellä se, että vaikka he esittää tällaista 5 vuoden mallia, niin he ei oikeasti ole perehtynyt tähän alaan eikä siihen niihin ansaitamalleihin, mitä niin kuin luovalla alalla on. Jag tror att det vore bra ifall vi som tycker att fildelning är bra, eller vi som fildelar, skulle kunna mötas med till exempel artister och kulturskapare. Det tror jag vore väldigt bra. Både för oss som tycker om kultur men också för de som skapar kultur. Däremot så måste man ju se att de som är motparter i den här frågan är ju inte människor som skapar något, utan det är organisationer som tjänar pengar på andras upphovsrätt och andras skapelser. Och de vet jag inte om det finns någon poäng i att mötas med egentligen. Jotta me saadaan sitä uusia aineistoja ja uusia leffoja, niin meillä pitää olla siellä niin kuin jonkunlainen tulolähde tausta, jolla se rahoitetaan. Toinen vaihtoehto on sitten, niin kuin, että se katetaan verovaroin, mutta mä en usko, että se on mitenkään niin kuin järkevä tapa miettiä. Se tekijänoikeus on sillä tavalla aika taloudellinen tapa ratkaista asioita, että se ei maksa valtiolle. Själv så känns det lite som det här, vad ska man säga, upphovsrätten och allting, så där pengarna som kommer så är det som en försäkran på något sätt, lite som en pension på något sätt, att jag kommer att få det här små summorna ett par gånger i året så länge jag lever i stort sett. När man en gång har gjort någonting bra tycker jag, om man säger börjar på som musiker i 25-årsåldern, så tycker jag nog ändå att om man håller på fritid när man är 50 år, så tycker jag nog man ska ha rätt till sitt eget material fortsättningsvis. Det finns flera sätt att ladda ner musik lagligt, till exempel på så kallade betaltjänster. Men många tycker att det är onödigt att använda sig av de här tjänsterna eftersom det kostar lika mycket att köpa en skiva i affären. Det som skulle gälla för de som vill tjäna pengar på upphovsrättsligt skyddat material, det skulle gälla för dem att utveckla tjänster som människor faktiskt vill använda, som är enkla och snabba att använda. Till och med så bra att kunder, konsumenter är färdiga att betala för den. Laittomien palveluiden rinnalla on sitten niin kuin laillisia palveluita. On erilaisia striimauspalveluita ja Spotifyta nyt Nokian Concept Music tulee, vastaavia palveluita tulee hyvin monia tai on tullut nyt tässä ihan lähikuukausienkin aikana. Että mä itse uskon kuitenkin siihen, että jos kuluttajalla on laillinen ja laiton vaihtoehto, niin kyllä kuluttaja se laillisen valitsee, jos ne niin sanotut niin kuin ehdot on vaan tarpeeksi hyvät. Som exempelvis Spotify tycker jag är skitbra. Det är faktiskt en helt vettig. Men okej, kommer inte pengar till artisten fast den kostar 9,90 pund i månaden. Men på något sätt om man skulle få på något sätt hålla reda på vilka band som spelas mycket och vilka allting, om man skulle få en fast någon liten bara symbolisk summa, men det skulle vara ett steg i rätt riktning i alla fall. Jag tror inte jag kommer att se ett penny från Spotify i alla fall. Mutta kyllä mä tiedän, että siellä on myös ihan periaatteellisesti tällaisia henkilöitä, jotka katsovat oikeudekseen sen, että heille kuuluu oikeus jakaa kaikki, mitä he haluavat. Ja näihin pitää olla sitten, näihin ei tepsi oikeastaan periaatteessa mikään ihan riippumatta siitä, että minkälaisen palvelun sä luot. Siis
jos niin kuin molemmille löytyisi hyvä tie siihen, että sekä muusikko että asiakas löytäisi siitä semmoisen edullisen ja molemmille kannattavan tien, niin totta kai se olisi ilmaiseksi erittäin hyvä. Det är väl olagligt grej, men det skulle kunna vara billigare, för tror jag mer som skulle köpa den, för det kostar ju typ 9 kronor om man köper den från iTunes. Kostar den 3 kronor så skulle det säkert vara mer som köper den. Jag tycker de borde förbättra de lagliga tjänsterna så att man väljer att ladda ner lagligt istället för olagligt. Hur skulle det då vara om man först laddar ner musik olagligt och sen går till Gramex för att betala för musiken och på det viset göra den laglig? Mä sanoisin näin, että se ei ainakaan ihan yksinkertaista. Se ei olisi noin niin mallina, että täällä olisi joku luukku, jolle voisi sitten tulla niin laillistamaan omat laittomat latauksensa. Päämäärä on se, että siellä on ne lailliset kaupat, josta sen voi hankkia. Että periaatteessa se tapa, millä sen voisi tehdä, olisi sitten käydä ostamassa se laillinen ja poistaa se MP3-soittimesta se laiton. Gramex tycker alltså att det här är för komplicerat att genomföra. Någon praktisk lösning finns inte i nuläget. Kanske vi kunde ha musikbibliotek på internet där man kunde låna musiken under en bestämd tid, precis som på ett vanligt bibliotek. Eller så kanske man kunde betala musiken som en del av internetavgiften. Idéerna är många och vissa artister har kommit på ett sätt att lägga ut musiken gratis och kanske ändå tjäna en slant eftersom man kan betala en frivillig avgift på deras hemsida. Ett vet vi säkert. Lagliga tjänster hjälper till att minska den olagliga nedladdningen. No nykyään me lataan vähemmän musiikkia. Se ei kyllä riipu siitä, tai se, että me lataan musiikkia ei riipu siitä, että meidän kiinni. Että ei ole vaan tullut ladattua sit myös, kun on ohjelmia, joilla pystyy kuuntelemaan musiikkia lataamatta niitä. Mutta ei, siis jos mä haluaisin musiikkia, niin kyllä mä sen vieläkin lataisin. Olisin varovaisempi sen latauksen tai sen jakamisen kanssa, että mä yrittäisin olla jakamatta sitä. Skulle musiken vara billigare skulle flera ladda ner lagligt, men billigare musik betyder mindre pengar till artisten. Spotify har snabbt blivit en stor succé, men många artister är arga för de får inte se sina pengar. Det är alltså inte lönsamt och fungerar inte i längden. Stora band kan kanske klara sig med frivilliga avgifter för sin musik, men för mindre artister är det kört. Och att göra musiken laglig via Gramex går inte. Upphovsrätten är krånglig och sätter stopp för det hela. Alla parter är lika envisa och ingen kompromiss är i sikte. Det hela är ett enda stort maktspel. Vinna? Det är klart vi ska vinna. Ja, hur kommer det då att gå? Som vi har sett så finns det många olika sätt att se på problemet. Och alla inblandade har sina egna argument som de envist tror på. Och ingen vill föra en diskussion. Vill vi då egentligen ha det? Ett kontrollsamhälle eller ett gratissamhälle? Så länge vi inte når en kompromiss så kommer vi att dras mellan två sidor. Två sidor som gör som de alltid har gjort utan att lyssna på någon annan.